Faroe Pride var hildið fimtu ferð 16. juli 2014. Helt at jeg skulle fære en tur. Det viste seg at nøkur fólk hadde finnet samme hugskot som jeg. Hej, kom där. Hjärtligt välkommen. Jag får börja se som Nøkur med att säga för det var så en kika exempel för ju någon folk var kom samman. Han säger att det är så just när folk går go action. Det ganga folk runt och dela flagg ut och så rätt. Det har fått det äntligen bort sig att vi ska bruka det man har låtit där vi får lära så har ett invecklat pedagogiskt löj som är och lärs till. Nu är det för när slapp jag vara så helt jag vet att han som gänger fremst här och larmar. Och månaderna med och Nøkman det är så fel arbete som jag har. Jag kan riskera att blå folk inte skaffa det med så rätt. Och det har vi nästan pröva. Det är och så är det Marsk Jóhan som sitter inne bara. Och han har vandrat i luften i alla det och just ledningar och nu ligger han så över även i ax där att skruva för mig. Och i fjörta visst att ta höjdarna ner så tog vi den sån Iverpinta jag bil och fyllt ju boj och kort om man mitt på en vet du. Och då så alla stannar bilen och så glädje vi var för och själva. Och så kom vi till trafikbrott ner mitt på någon och vi sa att jag snackade om subwoofer och högtalare och hukte kan han köpt i egen. Och så det vet att folk kom till skaftet då så tänkte nu är det vid ut att skjuta. Men det är inte som ska hända för det där folk inte skaft. Så är det att jag är. Yeah. Ein, två, tre. Och armarna upp. Ein, två, tre. Och det ska äta. Det är så. Hakuna Matata. Hakuna Matata. Det går bra. Och så är det längerörelse som man kan plaffra i. För om man larmar vid man. För vi tar larmar vid man. Om man kunde sagt larma, då sätter vi det för larma, så larma vi ner, larma. Men vi har kattat några andra skrek och råfärdigt. Kattat det tingelingeling. Hej! Hakuna Matata! Tingelingeling! Hej! Hakuna Matata! Tingelingeling! Så prövar vi det. Jag vill välja! Jag vill välja! Jag vill välja! Ja! Så om man har låtit det fremst rösen sig upp och sätta sig benen vid neråt där. Och tar man upp det till så ger man det bara för upp och benen vid neråt där. Ja, tack för sin fotbolls folk klarar det så klarar vi inte ejsne. Så kan det inte vara så ringt.
jag skulle välja mig en sang så valde jag en rock'n'roll-sang. Och så kunde jag söka att snacka konflikter vid av hemma. Du hon som ung hon säger "Ingen annars ung vad rock'n'roll är för något." Så säger vi henne, hvis det inte vet att det är inte unge, så är det bara tog när vi får omkring att demonstrera för dem vad det är för något. Ja, det kommer en sanger utan grund, bara till en gånger. What's on the daily lace and a pretty face and a ponytail hanging down, wiggling and walk, and jiggling in the talk. It makes the world go round. Nothing in the world like a good-looking girl. I'm acting funny and spending money and I'm feeling loose like a long-legged goose. That's what I like. What's on the daily lace and a pretty face and a ponytail hanging down, wiggling and walk, jiggling and talk. Makes the world go round. Nothing in the world like a good-looking girl. I'm acting funny and spending money and I'm feeling loose like a long-legged goose. That's what I like. That's what I like, a Chantilly lace with a pretty face. Well, you ain't got no ponytail, but you know what it takes. Nothing in the world like a good-looking girl. I'm acting funny, I'm spending money, I'm feeling loser like a long-legged goose. That's what I like. Yeah. Rock and roll. Så vi är spekna träffar med tillbaka här och jag var sen över till Högna reist upp vid orkestret.